I festivalmän får man välja vilken sorts band, artister eller vem som helst, levande eller död, som medverkar på er drömfestival. Här sitter tre i alla fall i Soundtrack of Our Lives som sätter igång nu. Ja, vi har kört på konceptet här med Lortpunksfestival. Det, för att det känns som någonting som är bortglömt och illa förringat de sista åren. Du får nästan definiera det här lite. Ja, det är väl mer vad vi definierar som lortpunk. Alla de här banden vi har valt till den här festivalen hör väl kanske inte hemma i kategorin punk ens, men vi kände att det är band som vi har en funktion på den här festivalen. Vi har fokuserat väldigt mycket på den svenska scenen då, både historiskt och nutid riktigt. Vi har inte koll på vilka som finns kvar, vilka som har lagt av. Och så har vi ett par utländska headlines då, som ska dra stora massor. Det är väl lite både levande och döda, så alltså, de är ju levande döda och går omkring och så diggar de. Så det är det som är grejen lite, så att man behöver inte, det spelar ingen roll var de befinner sig. Men de finns där i alla fall som ett gemensamt gäng och de gillar samma saker. När vi började spela och göra festivaler med Soundtrack of Our Lives, då fanns det väldigt många banden kvar och körde aktivt liksom. Så vi har ju sett många av dem i verkligheten. Ja. Det är ju väldigt stort för oss. Har ni själva fått vara sådana här kuratorer eller arrangörer av en festival? Ja, alltså jag har ju levt i det i Haga i början på 80-talet och i ockuperade hus och hela den här grejen. Men fanns ju otroligt mycket bra punkband också, som Sure Tråkings Trio. Som jag själv spelade. Sen, och Skitslickers och Antisimex var bra. Ja, vad fanns det mer? Ja, det var intressant, men nu har vi då valt ut de här byltespunk, lortspunk och lite crusty känsla. Ja. Över alltihopa. Det är 2009 den här. Jag är väldigt nyfikna på vad det kommer att vara för. Här är vi första bandet. Oj, här står visst fel. Men då var du med och liksom som arrangör också? Nej, jag var med som fegis helgepunkare. Alltså där det liksom lite tvål i håret, men ändå snygg skjorta. Inte för skitig, för att jag var ju ändå intresserad av tjejer. Och ville gärna ha snygga tjejer. Men jag fick. Det blev inte så. Det blev något annat istället. Ja, men vad ska man säga, man har ju levt i den världen ett tag. Ja, vi är redan fyra, det går undan här alltså. Levelers Antisimex är ju inte, det är inte de, är okay, de får då vill jag med för att de för mycket betalt. Ja, nej men de är för det är injektion måste vara med också. Janne Skoglund från Junior Gräs och bajs. Vet jag faktiskt inte. Vet du om de spelar fortfarande, Claes? Nej, det gör de inte. Har du något? Har vi också ett Göteborgsband som... Rövsvett var det faktiskt ett tag sedan det vi... Det var faktiskt första året jag var på Hultsfred 1989. Då var det Rövsvett som öppnade festivalen. Klockan ett på Stora dansbanan. Jag stod längst fram. Jag var fullkomlig. Alltså, religiös extas. Jag minns, och du var inte ensam, om vi säger sånt här. Du var också där. Nej, men jag var ju där, men det var gott om folk. Ja, absolut. Det var alltså, det var otroligt intensiv spelning. Jag växte upp i Västergötland då. Och det var ju de här, kallade 77 och allt vad det var. Ju liksom, de drev, vi fick ju så enorma mängder med ungdomar verkligen vilja spela musik. Ja. Det var ju, vet inte om det var lokalt, men det var ju jättestort verkligen. Det var kul. Men är inte det här väldigt, sådär, liksom, väldigt svensk musik? Kan man hitta en motsvarande scen som jo, liksom, den här sortens liten galen punk eller vad man ska säga? Ja, men det är alltså, nästan överbefolkning i Tyskland med sånt. Alltså, det finns det hur mycket som helst. Men jag kan tyvärr inte... Inte Ottenhausen? Ja, fast det är lite Sator-känsla över det. Men det finns ju de här... vad heter de? Punks of the Old Farts of Today. Vad fan heter den singen? Jag har någon sån här... det står helt still, men det finns fortfarande och det blomstrar, men jag kan tyvärr inte komma på. Wolf Biermans ande som har liksom blivit lite glad på senare då. Heil Hinkel tror jag det var. Heil Hinkel tror jag det var ett band som spelade med oss någon gång, som var riktiga lortgrisar.
Men det här är nästan samtidigt också något som nästan är dött. Liksom. Var tog alla vägen? Alltså, var tog Birdnest, skivbolaget som hade många av de här i sin hand? Nisse Lätt också, men han lever inte längre. Han är ju poet, eller var. Rest in peace faktiskt. Men, och så Nisses nötter har vi här också. Om det var hans catering. Varför kör inte de här såhär återföreningsturné och liksom... Har det varit några sådana? Har det inte varit här? Jo, någon kanske. Det blir som i de forna dagarna. Men ja, just det, Asta Kask var det som var störst då. Mm. Just det, på Västgötaatletan var det. Mm. Men det är liksom, ja, de återförenades alltså för några år sedan. Ja. Och körde igen. Det känns som en väldigt, känns som en fantastisk, ni har fått med väldigt många stora namn av liksom. Ja. Budgeten räcker inte till resten så. Kanske stoppa. Är de dyra de här att köpa in? Dyra. De andra är några, är några är så tänkt. Det tycker jag. De är ju väldigt många också, så som vi är i bandet. Och... Så finns det alltid någon i Coca-Cola som vägrar, liksom, som har liksom bytt liv? Och... Eller? Ja, det är det. Ja. Det är väl återförening på dem också. Va? Det är många återföreningar. Ja. Nisse Snött och Nisse Lätt, de är jag helt ny för. Och Sötlimpa för all del också. Jaha, det är ju ett Göteborgsfenomen tror jag. Nisse Snötter tror jag är det. Eller så. Är det Hagapunk från? Ja, det var, de var nog, man kunde se dem gå förbi ibland. Och kanske inte vågade ta sig in då, men ja, de florerade någonstans runt Göteborg ja, under en viss tid. Det fanns en tid, eller det hände väldigt mycket. Det var mycket som flyttade in och flyttade ut och försvann och... Men det här är bara mitt minne, det finns säkert hur mycket som helst om jag verkligen sätter igång och tänker efter hur det såg ut egentligen. Men det var en intressant tid och hela den här, jag menar det är ju en viss typ av klientel. Jag menar du kan inte gå in och servera Big Mac direkt för då åker du på ett kokstryk. Men jag tänker ibland så tänker, när man tänker på den här publiken så är det en sån publik som man liksom man undrar när man ser, står framför scenen, man stod framför scenen vid Räsebergsspelet så undrar man, vad gör ni resten av året? Liksom så här, nu är ni här just nu men liksom de andra 364 och en halv dagarna. Ja, alltså jag kommer att tänka på den här inte Onkel Konko men Onkel som är på något sätt klimaxperson av liksom lortighet som har befunnit sig på. Du kanske har träffat honom på Hultsfred. Ja, och så sent som förra gången på Göteborg så där kan jag upp mitt på avenyn. Bajsmannen. Om man ser den här line-upen här så är ju, han är ju liksom egentligen, han borde ju få ett... En konferensier kanske? Ja, en egen spot. Han är otroligt, han är väldigt teknisk. Han hjälpte mig med några lampor en gång kom ihåg. Alltså, han är kunnig på el, bajsmannen. Ja. Men sen var det, du var för mycket tjaff som Onkel Konkel. Vi har olika syn. Alltså... Det finns olika lager av hur man tolkar Onkel Konkel. Leva liksom, leva Onkel Konkels texter bör man ju göra. Man kan ju liksom ha dem där och lyssna på. Man behöver inte, men vissa väljer att leva i de där texterna i verkligheten också. Det kanske inte är att föredra. Ja. Men ja, han har, jag tror fan han, bajsmannen här, han har reparerat någon gitarrpedal åt mig också på slutet av 90-talet. Jo, men jag var i en studio i Göteborg. Då var han där och fixade till det elektriska så det fungerar. Så han var... Han kan vara elchef. För mig när jag träffade honom sist hade han på sitt sån här nitarmband så hade en smält plastdel som han sa var från en bajamaja från en tysk hårdrocksfestival. Som han liksom han hade verkligen varit med och låtit den liksom tina höll jag på sig. Men alltså, ja, elat upp den här. Han är ju egentligen elmannen, det är det. Han vill inte erkänna det. Nej. Riktigt. Men det är klart att bajs... Man. Vad har ni själva för roll i den här festivalen? Går ni omkring som promoters liksom så här med stora backstage pass? Jag har rakat av mig allt hår och är grönmålare. Gröna jätten är jag så går omkring med disktrasan och ska tvätta alla. Ett omöjligt uppdrag. Ja, gröna jätten kommer och anfaller. Träskpunken. Från söder kommer han. Och ni andra, vad är det som hämtar alla banden på hotellen och sådär? Ja. Så för man kan alltså få träffa dem och snacka med dem och så, ja. Faktiskt. Sätt in så att ljudet och ljuset... Ja, jag tror jag går dit som besökare faktiskt. Jag avsäger mig ansvaret just festivaldagen och går dit och står. Jag ska låta Rövsvett öppna festivalen igen så att jag får liksom återuppleva precis samma tidslag, tidpunkt och allting. Så jag får samma kläder ska jag också. Så jag får återuppleva och kändes och se dem första gången. Tack så jättemycket. Lortpunksfestivalen 2009 av Soundtrack of Our Lives.